Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är 4 Augustus F och det är 7 Pajas Face som kör om ledningen. Där bakom nummer 1 The Way I Am Oz. Galopp för nummer 2 Pioneer FH. Det är nummer 4 Augustus F som behåller ledningen före nummer 7 Pajas Face och nummer 1 The Way I Am Oz. Sedan följer nummer 5 Need for Speed fram som första häst i andra. Piskvalp säger nummer 8, bartender in Johan Untersteiner. 500 meter, en 13,3. Med 4 Augustus F, längden före 7 Pajas Face och 3 Once for All Face. Där bakom nummer 10 Ribello P. Tredje par invändigt för nummer 1 The Way I Am Oz, i andra spår 11 Borups Powerful. Sedan 5 Needful Speed och 6 Scacomatto. Så slutar nummer 9 Tinomo Jet. Det är 4 Augustus F som leder strax framme vid 1000 meter som har öppnats efter en 15. Vi börjar strax sista varvet. 4 Augustus F och nummer 3 Once for All Face före 7 Pajas Face och 10 Rebell OP. Så det är The Way I Am Oz som utvändigt har 11 Borups Powerful. Fjärde par invändigt för 5 Need for Speed, i andra spår 6 Scacomatto. Och så avslutar 9 Tinomo Jet. Ut på sista bort till långsidan och förändrat då 4 Augustus F och 3 Once for All Face. Före 7 Pajas Face, 10 Rebell OP, där bakom 11 Borups Powerful. Så har nummer 6 Scacomatto påbörjat ett avancemang. Följs i rygg om nummer 9 Tinomo Jet. In i slutkurvan. 4 Augustus F och 3 Once for All Face sida vid sida. Där bakom 7 Pajas Face och 10 Rebell OP. 4 Augustus F under hård press nu från nummer 3 Once for All Face. 7 Pajas Face, 10 Rebell OP finns där bakom. På väg in på upploppet då sida vid sida nummer 4 Augustus F och 3 Once for All Face. Invändigt 4 Augustus F, utvändigt 3 Once for All Face. 4 Augustus F, 3 Once for All Face på utsidan. 100 meter kvar, sida vid sida, 4 Augustus F och nummer 3 Once for All Face som kopplar greppet här kort före mål. 3 Once for All Face. Kvällen avslutas med en kanonprestation av Once for All Face och Jeppe Juhl, Once for All Face, tillbaka på sin gamla hemmabana. Grattis! Ja, tusen tack. Vilket han gjorde? Det är en superhäst, det är det bara. Du satt där ute, tryckte på rätt ordentligt den sista biten. Ja, men jag följde han en väldigt fin häst och han har gjort allt rätt, i alla fall i stycke tid, sista stycke tid för mig, så jag har gott förtroende på honom och han löste lätt. När kände greppet där på ledaren? Det har faktiskt sista kurva följde sig, selvom jag hade en bra häst i ryggen också, så följde han otroligt stark och han vann lätt. Väldigt lätt. Grattis. Tusen tack. Rolf, vilken kväll det blev det här. Mm, härligt. Svensk rekord och seger med Smoken Joe nu den här. Ja, även med en dansk i surken. Jättebra. Stort grattis. Tack. Once for All Face avslutar kvällen och gör det tillsammans med Jeppe Juhl.